tar du det på allvar? Jag vet en del påstår att du är lite gamäng, lite lirare som okej, okay, och tar det med en klackspark mycket. Jag försöker ta det på allvar. Är det svårt det? Ja, ibland kanske. Är det här svårt, tycker du, att stå och prata med mig i direktsändning? Nej, jag vet inte. Men det är sånt, vet du, som du måste vänja dig vid. För att fortsätta framgångarna så får du vänja dig vid det här.常青树，i mitten av november firade Jan-Ove Waldner 40 år. Ta inte någon bild på vägen ut bara. Och samtidigt gick han in på sitt fjärde decennium som bordtennisspelare i absoluta världsklass. Jag tror det bara två eller tre som jag bjöd in som inte har kunnat kommit idag. Och jag tror att två som var sjuka och en som var lite tveksam då. Så... Tack så mycket för alla som har kommit. Det är bara... Och se hur länge han håller på, att han har spelat med så många generationer. Det är ju ingen annan svensk idrottsman som har klarat av i alla fall. Var rankar du in honom då? Nu ska jag jämföra hur stora idrottsmän och kvinnor är i Sverige. Ja, absolut bland de bästa. Kanske den bästa. Folk med valkänsla är annorlunda, de är lite bohemer. De går sina egna vägnar och de blir bäst till sist. Det är många där över, inte bara kineser som, ja, det är ju varit deras, eller är deras nationalsport. Och den här killen har gått in och förstört deras nationalsport helt enkelt med att han har vunnit allting nu snart under 15 år. Hurra! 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 Hans liv har varit en ständig resa. Den här gången med destination Shanghai till det som kallats Jan-Ove Waldners sista turnering, VM. För det var så det var tänkt. En mästares sista strid. Klockan är 7 på morgonen. Gio har rest i 18 timmar och är tacksam att uppståndelsen är något mindre än vanligt. Det är april 2005 och en cirkel sluts. Ja, där har vi den. Jag spelar ju 80. Jag tävlar ju här då. I Shanghai. Mm. Innan jag tränade, då fick jag stycka Takashima, en gammal japansk def. 25 år senare. Det där är samma. Nu ska vi se vad för kanal är. Det är roligt. Ja.
Vad säger du? Du kan lite. Ja, men nu pratar de om att igår så handlade TV-sporten skulle göra någon dokumentär. Ja. Vi frågar om varför ska ni göra en dokumentär om någon som redan är snitt? Här, nu pratar jag om det. Ja, kvart, ja. Yeah, it's me. Yeah, yeah. Maybe you should call to my brother. This is Wagner Junior. So you have to call to senior brother. He is the sport chief. I'm only a little player. Okay. All right. Ciao, ciao. Bra, bra hugga ner någon så att det blir variation, för då får du, ja, precis, då vågar inte stå där framme. Då måste han både jobba och vara med där framme, va? Kjell-Åke Wallner är den som har följt JO genom hela livet, både som spelare och ledare och hela tiden som storebror. VM är igång och JO har redan slagit ut en osidad taiwanes, och här i andra omgången bollar han bort norrmannen Moldovan i B-hallen, samma arena som han spelade i vid sitt första Kina-besök 1980. Inledningen av ett bordtennis-VM kan verkligen vara oglamorös. Och oglamoröst var det också när det hela en gång började hemma i en källare i Stockholms södra förorter. Vi hade väl spelat lite grann hemma i, ja, nere i någon kulvert vi hade där i Bredning, så vi har prövat på lite med pappa. Kom vi till Spårvägens hall, då är det en elitklubb, finns bara fyra bord. Så att brorsan, han ska ju egentligen inte få spela där, utan han ska väl få vara maskot, och tycker de, för han var för liten. Men vi provspelar lite och sen, ja, var det okej då, även för hans del att få vara med. Jag var ganska snäll mot brorsan, för han gav mig alltid chansen att vinna, även om jag fick stryk mot honom på träning så här ibland. Och så jag såg upp till honom mycket då, och gör det fortfarande. Så det var... Är det första tidningsbilden? Första tidningsbilden i Kårboda, om jag inte minns fel. Det var Johan, ja, Kårboda, ja. Och Johan Messa, min ledare där. Så där ser man redan att fåran är en av mina styrkor, va? Bra genomgång i slagen. Kjelle ville inte åka med till träningshallen för han var så kort. Håret var så okammat. Men jag kammade till den, då gick det bra. Ja, sa Kjelle, och så man vore lite längre. Var du orolig någon gång? Som ja, det var jag. Ja, då, jag skulle söka fört, men Åke sa ifrån. Börja fundera när han skulle börja skolan och såg ut som en liten fyraåring. Han sa, ska han börja? Ja, han började väl växa när han var 15 kanske, kan jag tänka mig. Jan-Ove Waldner, 15 år, spelar för Spårvägen i Stockholm. Kanske är han vår nästa storstjärna i pingis. För ett halvår sedan fick han som första utlänning träna i Kina. Och det verkar som han redan nu, vid 15 års ålder, inte är rädd för att möta någon spelare i världen. Vad lärde du dig egentligen i Kina när du var där och tränade i våras? Servar och serveturer med. Och så snabbheten vid bordet. Snabbhet vid bordet? Men du fixar inte den kantbollen där? Nej. Om du skulle möta en kines nu, idag, har du chans att klara hans servar? Ja, bättre nu än före jag var i Kina. Har man sett servarna nu? Jag vet, när du var liten grabb, jag såg ju dig för 4-5 år sedan på tävlingar, så när du hade förlorat så blev du väldigt ledsen ibland och gick upp på läktaren och grinade en stund. Alltså. Om du förlorar här i Sock då, hur skulle du ta en sån förlust? Nej, det skulle inte göra. Det spelar inte så stor roll. Nej. Jag blev arg, säger jag. Med 125 på ryggen ser vi 15-årigen Jan-Ove Waldner från Stockholms spårvägar. Som har överraskat i Sock även idag. Ja, serveturerna hade han koll på. Men det räckte inte till mot nordkoreanen Jong-ho i kvartsfinalen. Men Waldner hade på allvar presenterat sig för pingisvärlden. Du är väldigt kort i växten. Kan det ha betydelse, tror du, att du har lärt dig röra dig
genom att just att du är kortväxt? Kanske. Ja, därför att när jag möter dig så tänker jag så här att det är fantastiskt vad du står rätt på bollarna. Det är nästan det otäckaste med det, att du står rätt nästan hela tiden. Tänker du på sånt när du spelar eller bara lirar du på? Nej, försöker vi komma rätt hela tiden liksom. Vid EM i Budapest ett och ett halvt år senare kom det stora genombrottet. Den relativt okände Gio hade övertygat mer och mer under turneringen och nu var 16-åringen den yngste någonsin att nå en EM-final. På andra sidan nätet i finalen stod bästa kompisen Mikael Appelgren. Och Wallner fortsatte lika respektlöst i finalen mot den 5 år äldre Äpplet. Åh, en sån boll av Wallner. Gio vann de två första seten och mycket tack vare sin serv hade han greppet om matchen. Vändningen blev en tvivelaktig kantboll när Gio ledde 13-12 i tredje. En diskutabel kantboll, jag vet inte hur de kommer att döma den. Det är 13 lika, att den var rätt. De pratade lite grann om den. Ja, Gio sa att du kan få den där. Ja, jag vet väl lite om att det var någon tveks, men jag tror både Äpple och jag var ganska överens om att den var fel då. Men Äpple var i och för sig några år äldre så det kände väl som att han kanske hade lite större möjlighet på den bollen då. Men, han spände ögonen i det. Ja, precis. Jag blev lite rädd. Efter kantbollen kom Appelgren in i matchen. Han vann de två kommande seten och tog ledningen i femte. Och Wallner började tappa humöret som så många gånger när han var yngre. 1-0 för Appelgren. Där visade det lilla lugna Wallner lite temperament. Kastade ifrån sin racket. Det var inte riktigt vackert gjort. Han fick en varning en gång. Han sparkade ju foten i bordet. Och det gick liksom en kon så här. Där fastnade han med foten. Så han stod på ett ben i all. Ledaren och jag skrattade och vände oss bort. Då. Men... Och då blev han uppskriven och sa nu mamma ledsen. Så ja, du har fått en varning. Mamma var inte ledsen, sa han, för det var bara en tillsägelse. Ja, så ja, du får lova mig. Så ja, det här får inte upprepas. Inte en gång till. Det kan jag inte lova. I avgörande sätt ryckte Appelgren ifrån direkt. Han ledde 16-9 som blev 18-12 innan upphämtningen började. Wallner kom så nära som en poäng, men inte närmare. Oj, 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 vilken boll och vilken avslutande får en smocka. Appelgren går fram till 20-19 och matchboll, och för första gången i matchen så går Äpplet på offensiven. Och Äpplet vinner med 21-19 i femte och avgörande set på gamla klubbkamrater från Stockholms spårvägar kramar om varandra. Jag tror att den här förlusten kanske var bra för Jan ändå. För det kanske hade kommit för tidigt, vet du. Hur menar du då? Ja, hade han vunnit där då, det kanske blivit en fruktansvärd uppmärksamhet i 16 års ålder. Han var ju inte riktigt utvecklad ändå i bordtennis. Han har ju mycket kvar. Jag tror det är viktigt att lära sig och kunna få stryk. Alltså så när man är ung. Det är nog bra att lära sig att få stryk. För det ska inte gå så lätt liksom, man går och kommer upp som 17-18-åring och bara vinner EM, VM och OS. Så snabbt ska det inte gå. Vad jag kommer ihåg är att Jan hade ett idolkort på mig hemma efter det slaget han där. Att han hade satt en nål i ögat på det idolkortet. Det var ganska roligt faktiskt. Någon sorts voodoo-grej där, jag vet inte. Silver. Jan-Ove Wallner. Sedersag, Sverige. Det dröjde 14 år innan Gio fick kliva upp överst på prispallen i ett EM. Återigen stod en svensk för motståndet, Jörgen Persson. Persson var i stor form. Han hade gått obesegrad genom lagspelet och dessutom tidigare vunnit dubben tillsammans med Gio. Men här i finalen så var han chanslös. Och i och med den efterlängtade EM-titeln så var Wallners medaljsamling i mästerskapssammanhang komplett. Om vi går på gatan och frågar någon i Sverige så är det, alla vet ju inte vem Gio är idag. Men frågar man den här, du kan fråga vem som helst som vet vem Gio är idag. Plus att det är inte bara att han är
känd, utan han har ju gott rykte också. Han har liksom gjort mycket gott för Kina, hjälpte till vid OS. Så han är ju, det är liksom en poppis kille här borta. Och har liksom en image av sig att vara liksom en renhårig bra grabb. Så att det, han har bättre rykte i Kina än i Sverige? Ja, jag tror han är mycket större här än vad han är i Sverige. Christer Blomqvist vet vad han pratar om. Han har jobbat i över 15 år i Kina. Just nu håller han på att starta en juicefabrik i Shanjiagang, en mindre stad med bara dryga miljonen invånare på Yangtze-flodens södra bank. Pådraget är stort, som om det vore ett statsbesök. Och det är så Gio behandlas och bemöts, som en statsman, en pingiskung utan kostym. What's your feeling about come to this area? Zhangjiagang, or big area, is called Suzhou. Yeah, I mean, it's nice to come here. It's the first time I've been here. And everything looks very fine, so I think I will have a good time. Och Christer Blomqvist är nervös. Det är en viktig dag. Affärer i Kina handlar om att ligga bra till hos traktens mäktiga män. Och idag har till och med självaste borgmästaren Mr. Pang där låtit avbryta sin semester för att möta Wallner. Idag träffar vi folk från lokala regeringen, borgmästaren, och det är de som ser till att grejerna funkar. Funkar det bra med dem och vi bygger en bra relation med dem, då kommer det här gå som smort. Det hade inte funkat lika bra utan Gio? Nej, det tror jag inte. Gio är fantastiskt dörröppnare för det här projektet. Han är viktig för oss. Waldners engagemang kräver inga stordåd direkt. I utbyte får han ett delägarskap i juicefabriken och del i framtida intäkter. Det blir en synnerligen segdragen tillställning som följs av det nog så viktiga signerandet. Vi skriver på klubben här också. Och sen den minst lika viktiga presentutdelningen. Wallner har signerat racketar till de flesta. This is also a racket designed by Mr. Wallner. Men till Mr. Pang så har han en specialvariant. Ett rack som ska limmas av mästaren själv. Gör det nu, kan du inte göra det? Ja, gör det nu, jag tror det är en bra show alltså. Mm. We do it now. Okay. You can have a look. Yeah. Pang blir till sig av glädje. Men det går. Limmet visar sig vara riktigt dåligt och borgmästare Pang börjar bli otålig. Det här är bra, Tom. Fortsätt skit samma, eller om du sitter lite. Det fastnar inte. Gör inte? Nej. Kör nu alla står här. Ja, men det kommer inte fastna. Gör inte? Nej, det finns inte skönt. Bara glider runt. Det är inte så noga, ni skär bara runt. Showen ser ut att rinna direktör Blomqvist ur händerna. Och Pang verkar plötsligt upprörd. Och mitt i alltihop så stormar kökspersonalen in och kräver autografer. Men till slut kommer en liten sax på plats och det blir räddningen. Håll upp det inför pressen också. Okej. Thank you. Det hela går vägen, Pang är nöjd och direktör Blomqvist kan till slut andas ut. Jag är nöjd, jag är jättenöjd med det som varit. Våra värdar är lyckliga och det är liksom huvudsaken. Kommentarerna efteråt från han som var chef för Development Zone här, han kom fram och sa att inga problem i framtiden. En av problemen som ringde var mig direkt. Så det är liksom, det är så det funkar här borta. Poäng ifrån att vinna VM-titeln i lag i bordtennis. Det är matchboll. Det är matchboll att vi dansar om 5.
Persson, Mikael Appelgren, Jan-Ove Waldner. Och Sverige har rivit den kinesiska muren totalt. Det var enormt stort då, för vi hade försökt tre finaler och fått 1-15 i de finalerna mot Kina innan. Äpple hade slagit Saike en gång i Tokyo, tror jag, sen hade vi blivit nollade två gånger. Och jag menar, slå Kina med 5-0 i VM-final, jag vet inte vad man skulle kunna jämföra med. Det är väl som att Sverige slår ryssarna när de har som bästa hockey med 7-0 eller någonting. Eller Sverige slår Brasilien i fotbollen vid en final. Så det är väl något sånt liknande då. Mikael Appelgren avgjorde. Och Sverige hade krossat det Kina som fram tills nu dominerat pingisen totalt. Lag-VM-segern i Dortmund var Sveriges första sedan 1973. Och från och med nu var lilla Sverige en stormakt i pingis. En kaxig stormakt. Grattis till bragden, Svenska fotbollsförbundet och fotbollslandslaget, Lennart Johansson, Lars Ackel Lagerell, Olle Nordin. Vem vinner VM i singel? Ja, det vågar jag inte tippa direkt. Men jag tror det blir någon svensk, för alla är toppform. Du vågar stå och lova detta idag, alltså dagen efter, att någon svensk vinner VM i singel? Ja, det vågar jag lova. Persson visste inte hur rätt han skulle få. Precis som 1982 möttes återigen två svenskar i en stor final. Han var på väg och tappade dem. Och precis som då vann Waldner de två första seten, men återigen ändrade matchen karaktär. Persson utjämnade till två lika i set. Och den till synes lugne Waldner pendlade under ytan mellan hopp och förtvivlan. Speciellt när du möter svenskar är det alltid jäkligt ovisst. För vi har mött så mycket på träning. Vi vinner varannan gång mot både Äpple och Jörgen Slåvaren runt om hela tiden. Var det liksom, jag kunde vara i bra form och få stryka Jörgen. Jag kunde vara i dålig form och slå. Alltså, man visste aldrig. Det var som att dra en lotta, alltså, tyckte jag. En sorg kvar. Två bollar kvar. Oj, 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 vilken fåra. Jan-Ove Waldner har 10 stycken matchbollar. Det gick inte in New Delhi, 87. Men i Westfalenhall i Dortmund, 89. Kan det gå? 10-20. Jörgen. Och där! Äntligen blev världens bästa pingisvirare. Också världsmästare. Två år senare spelade Jan-Ove Waldner sin tredje raka VM-final. Återigen mot Jörgen Persson. Men den här gången var rollerna ombytta. Nu var det Persson som var den vassare och vann sitt första VM-guld. Men silver till Waldner och två nya medaljer till bordtennisvärldens redan nu verkliga veteranpar som 14 år senare hittade ett nytt silver att fira. Det går lite bara. Ja, det går in då. Jag har hållit ihop i landslaget sedan 79 och det är väl lite speciellt. Sen första mästerskapet i Rom, så det är ju faktiskt 26 år. Så det är ju nästan som ett giftpar. Ja, det är ju faktiskt silver om man ska räkna så. När det gäller om vi hade varit gifta. Och tiden har slitit. Inte på förhållandet lika mycket som på kroppen. Tränar han för dåligt, Jo? Nej, tränar inte pingisen. Men jag tror han skulle tjäna på att köra lite mer fys. Alltså. Då tror jag han skulle definitivt kunna ha mindre ont i kroppen i alla fall. Jag har ont. Hur ont har du då? Jag har ont överallt. Kan jag berätta då, vilka krämpor har du? Ja, det är inte så jävla mycket. Det är lite ljumsken. Jag rättar till. När är det som jävligast i kroppen då? Nej, det är morgnarna. Och så dagen efter. Massage och ett starkt linementstift krävs nu mer för att kroppen ska orka. Ljumskan har för försvunnit. Ja, ljumskan, men det är skott bort det antagligen. Tjena. Hur känns det där på ryggen? Nej, ingenting. Ja, har jag det inte sen också? Han har solade tasken, så det är så jag vet. Åh, tjärnar! Lite tasken. Ja, jag kände att det kliade lite före jag gick in till match. Men sen när man är van vid det här stiftet, man kan knappt sova utan det.
EM i danska Århus blev ingen succé för Wallner som försvann i åttondelen mot greken Krianga, som i sin tur senare slogs ut av blivande mästaren Samsonov. Samme Samsonov väntade en avslappnad men påpassad Wallner en dryg månad senare i tredje omgången av VM i Shanghai. Men det var få som fick komma riktigt så här nära Laua, som han kallas av fansen. What do you know about Wallner? I just know he's still single now. So you're interested in him? Yeah. You are? Yeah. Have you planned what you're going to say to him if you meet him? Yeah, I would say, let me follow you. I want, sometimes I just want to be his girl. Yeah, I would say I love you. Yeah. Luktar på kineserna som pratar. Nej. Allvarligt. Så kan man. Får se. Luktar det bra? Får se. Det är ju sån här, det är för fan aceton där. Åh, Jöge. Luktar på kineserna som pratar. Konstigt, de kan loppa. De kör gamla lim. De vet att de kan köra det här. Ska vi börja med... Jag lägger mig och stretchar lite ett tag. Ska vi börja med framsida lår då? Den här tar faktiskt bra. you got a nickname on him in China. You just don't call him. Yeah, tell me. Laua. Yeah. Which means? Old Wallner. Europamästaren Samsonov vann enkelt första set. Men här i andra så tände Wallner till och bitvis påminner Laua om just den gamle Wallner. Gio vann de spektakulära bollarna, men det var vitryssen som vann de flesta. Och ju längre matchen gick, desto mer uppenbart blev det att Wallner inte hängde med längre. Time out. Det är rätt som du gör här. Ligger på hans serv. Helt rätt. Försöka plåga honom mycket i mitten. Tror jag. Det tror jag är rätt medicin. Och som sagt, tuff på första. Ja, kom igen, Janne. Men poängen rinner iväg. Det evigt gröna trädet som stått stolt och starkt medan kinesiska generationer blommat och vissnat hade fallit. Magin var borta. Samsonov vann enkelt med 4-0. Men Laua, som han kallas av fansen, lämnade Shanghai University som VMs mest hyllade förlorare. Laua! No, not at all. It's only fun when it's some spectators and if you're... They share for me, it's perfect. Okay. I will not say nothing today or tomorrow. Och på presskonferensen efteråt ville alla höra honom säga att nu var det slut. Men Gio ville inte lämna några besked, inte ens medge att det var något speciellt med just den här matchen. Men kineserna vet att det här är sista gången de har chansen att få se Laua i ett mästerskap. Och alla verkade vilja ta farväl av mästaren. Blir man trängd och grejer, det kan hända vad som helst. Jag har ju fått förut händer i kläm och huvud som åkt in i väg och sådär. Så. Men de vakterna som gör det är lite läskiga för de bara mosar ner de som är framför. Då kan ju sådana små ungar bara komma i kläm, så det är lite jobbigt. Och man vill ju egentligen skriva till alla barn speciellt och sådana här. Så det känns ju jobbigt att springa ifrån.
Är det bland det värsta du har varit med om i Kina? Nej, det var ju ganska lugnt om man säger. När vi var på Electrolux en gång på ett varuhus med 10 000 som trängdes. Och då det har funnits någon som varit mer, när det har varit mycket mer folk då. Vladimir Samsonov stod på andra sidan nät också 8 år tidigare i Manchester. Veckan innan hade Vitryssen utklassat Jio i lagtävlingen och på vägen fram till VM-finalen hade han slagit 4 kineser. Men väl där fick Samsonov finna sig i att spela statistens roll. World champion Jan Ove Voldner, Sweden. Wallner gick igenom singelturneringen med 21 vunna set. Han var aldrig ens nära att förlora ett enda. Om du ska placera in 21-0 i pingishistorien genom alla tider, är det bland det största som har hänt? Jag tror nog det största som har hänt. Jag tror inte bland det största. Jag menar, någon i modern tid vunnit 21-0 på ett VM. Direkt på Samsonovs år. Det är du Persson. Ja, vad bra! Vi vände i andra halvan innan. Då kände jag faktiskt att det här måste jag kunna vinna. För jag tyckte, alltså om man jämförde den träffen jag hade med hans träff. Och jämfört Samsonov ser ganska lat ut och sånt på träning. Då, så kände jag att det här måste gå bra. Serven och så tittar han bakåt för att få en reaktion. Det här är Jan-Ove Wallner. Det känns rätt skönt att sätta ett sånt S. Det gäller att ta det på rätt sätt då. Det är ofta om man gör någon sån serv eller vinner någon helt otrolig boll under en match och att man förlorar 5-6 i rad. Tack vare att man är så nöjd med den grejen då. 7 stycken matchbollar för Jan-Ove Wallner. Det är klart. Har Gio gjorde som han ville, precis som när han var liten och 21-0 hade han vunnit med tidigare. Det var ju starkt. 97, ja. Sen var vi och spelade när han var liten. Då kom jag ihåg att han skulle hem och titta på tv, så han slog ut en liten pojke med 21-0. Visst inte om man skulle skratta. Men domaren och jag tittade på varandra och skrattade. Men det var ju synd om lilla pojken. Men jag tror inte han tog åt sig. Utan det var bråttom. Vad var det på tv han ville hemma se? Ja, det var någon idrott. Någon sport. Hur tror du att kompisarna beskriver dig? Ja, vad ska man säga? Jag tror de beskriver mig att jag håller på att spela mycket på alla grejer och sådär. Och är ganska lugn för det mesta i alla fall. En av Sveriges största idrottare, bordtennisstjärnan Gio Waldner, är spelmissbrukare. Gio Waldner, att han är spelmissbrukare. Berättar om sitt spelmissbruk. I mars 2003 slog nyheten ner som en bomb i media. Plötsligt visste alla om det som några få misstänkt en längre tid. Visste du om det innan? Nej, ingenting.
han har spelat lite, det visste jag väl, men inte alls i den utsträckningen. Ja, han försökte kanske hålla färgen lite grann och sådär. Det är väl som alla andra missbruk, om det bara kan alkoholism eller vad det nu kan vara. Liksom. Jag visste ju om det och sånt där, så att man försökte ju prata om det. Vi var åkt till någon terapeut, så jag var med första gången, men sen efter det har jag ju träffat honom själv då. Så att, men första gången kan det vara, tycker jag, det var bra för min del att vara med också. Ångrar du så här i efterhand att du gick ut och snackade om det? Nej, det var inget för det. För mig var det okej då. Kanske hjälpte mig lite också i den situationen också då. Och sen var det väl att man hjälpte andra då, så det tyckte jag var okej då. Gio Wallner vet inte hur mycket han spelade bort under de 10-15 år han var slav under speldjävulen. Mellan 5 och 7 miljoner gissar han, kanske var det mer. Huvudsakligen och Svenska Spel, inte sällan på kredit. Han säger att han lagt det bakom sig. Hade du kul när du spelade bort pengarna? Absolut, jättekul hade jag. Tyckte det var kul med spänning och allt sånt här. Och alla som har hållit på att idrotta och med pingis eller idrottar håller ju på att spela enormt mycket. Mycket folk då gör ju det. Varför är det så? Nej, men man är van vid att leva med den här spänningen, tror jag. Att man gillar den här intressanta, kittlande grejerna då. Det var mer det då. Det kanske inte var så kul liksom för spelets grej. Det var mer att hitta spänningen i livet. Rubrikerna om spelmissbruket kom bara ett halvår efter att tidningarna fylls med fler svarta rubriker om Gio Wallner. Nej, jag ska gå på toaletten och klockan är väl runt 11:30. Jag har varit där en timme. Sen halkar jag när jag går då och kommer ner så... Och rakt på foten och så jag lägger all press på foten. Och sen känner jag bara att jag kan inte ställa mig upp, för det är otroligt ont då. Hur kunde du halka? Ja, man hoppas det var ont. Nej, men det var någon blöt fläck och sånt. Och så det är väl sånt som kan hända ibland då. De som säger att du har problem med alkohol, vad säger du till dem? Nej, det är nog ganska långt ifrån. För då hade det nog inte gått håll på med idrotten. Och presterat på så hög nivå. Så det tror jag att de får hitta på något annat om mig. Shit happens. Ja. Vad innebär det här för karriären, tror du? Ja, jag läste på text-tv att den var över. Han är en kung! Jan-Ove Wallner! Kung! Ja, han är pingiskung. Det är skillnad. Båda är fina. Där! Håll! Det är kvar där uppe. Bra, en till. Det tog 6 månader innan han var smärtfri. Satsningen var målmedveten och långsiktig. Målet var OS 2004. Min normala gångstid. Otrolig skillnad. Så få en glass. En satsning som stärktes av allt stöd han fick från vanligt folk. Jag kommer ihåg när jag var runt på gator och så där, var mycket folk som hoppas det kommer mer lycka till. Nästan överallt var det. Det tog en jäkla fart där runt om i Sverige. Sen var det väl lite med skadan och allt det här som gjorde det. Och många som tyckte det var så kul om jag kunde lyckas en gång till. Gio Wallner reste till Aten OS som en föredetting i många ögon. SOK hade tagit ut honom på nåder och på världsrankingen hade han sjunkit till en 20:e plats. Och han imponerade heller inte allt för mycket mot Karakesevich i den första omgången. Och de flesta räknade nog med att världstvåan, kinesen Malin, skulle göra processen kort med den svenska veteranen i den andra omgången. Möter en kines, spelar ingen roll vem det är, så är det alltid något speciellt. Och det har nog blivit en sån känsla. Möter de en svensk, så är det samma för kineser, tror jag. På pappret var uppgiften övermäktig. Wallner skulle möta 3 kineser samma dag, först i dubben. Du kan vara hur trött som helst. Du vaknar upp liksom 2 på natten och du ska möta en kines 10 minuter senare. Så tror du kan ställa om dig på den tiden bara för att... Nej, det är någonting speciellt. Liksom. Säger du en kines så blir man jättetaggad direkt. Saken är klar! De har gjort det igen! Ja, Wallner kunde en seger i dubben och nu väntade alltså världstvåan i singel. Åh! Såg ni? Klipp till då! Och där drar han in den!
really amazing, you know, he can beat three top seeded Chinese players in just one day. They know he is a great player, you know, maybe greatest in table tennis history. And in China, you know, they call it the evergreen tree, you know. Fårandraget av Waldner. Och där är ingen hemma. Han gör det! Han gör det! OS hade fram tills nu varit en orgie i svenska medaljnissar. Men nu hade Gio i sitt femte OS tänt hoppet om någonting riktigt stort. Precis som han gjorde 12 år tidigare. Barcelona OS gick mot slutet och Sverige saknade en guldmedalj. Nu stod hoppet till Wallner som visat bättre och bättre form under turneringen. Eller vad sägs om det här? En medaljör är redan klar. Det är bara valören på hans medalj som vi väntar på. Klockan 11 ska han möta fransmannen Gassin. Och kanske kan det idag bli ett olympiskt guld. Ja, få stopp på Staffan, inga problem. Men få stopp på Gassin, det blir svårare. Wallner hade spelat i stort sett felfritt och bara tappat ett enda set under turneringen på vägen fram till finalen. En final som Gio inledde med två nya setvinster. Han stänker in sin backhand. Och jag upprepar, backhandslagen sitter bättre och hårdare än vad de har gjort tidigare i den här turneringen. Jag har ingenting att anmärka på hans forehand heller. Wallner har sin tredje matchboll. Nu tar vi chansen, Wallner. Så! Ja! Så! Så ja! Jag tror aldrig jag varit så bra fysiskt träna som 92, för då kunde jag träna hur mycket som helst och jag blev aldrig trött. Jag kunde köra hur mycket som helst. Så jag körde mycket fysträning, mycket löpning och så mycket som jag lagt ner för att vinna det OS har jag nog aldrig lagt ner under karriären på någonting. Guldet i Barcelona gav bragdguld och följdes upp med silver i Sydney, men 2004 blev det ingen ny medalj. Wallner förlorade de två sista matcherna men vann folkets hjärta. Slår han den föran utan att titta på bordet? Nej, men det är inte sant. Men jag hade väl hyfsad kontroll på honom ändå då. Du har ryggen mot bordet. Ja, precis. Ah! Och han spelar Gio. Det här kan han inte förlora. Nej, vågar du verkligen? Oj, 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 oj. Det är en lidelse. Den är klockren! Den är klar! Hur viktigt var OS, tror du, i Aten för ditt varumärke i Kina? Om jag inte hade spelat bra där och ganska snabbt så kanske mitt namn hade tappat lite, så det tror jag då. Men nu, för jag vet inte, det fanns för kanske folk som inte visste om jag spelade ens eftersom jag inte varit i toppen på något år där. Och de visste väl om fotskador de flesta i Kina och det här. Och så det. Men givetvis var det ju bra att det gick bra, så det gynnas väl en del av det i alla fall. Lava, 没有, 不认识的, 都认识的, 没有, 都认识,
我知道这个谁，老马。这打面球的，对吧？哎，没错，老马。他不是那个打乒乓球的那个是吗？对对。跟那个孔令辉那年是2000几年，他俩比赛的决赛的是那个，是他吧？马尔代勒，多好这个，知道吧？长青树，是吧？这不是那谁吗？打乒乓球那个吗？瑞典的。爸，就是打乒乓球，在哪儿开一个饭馆吃饭的，他在北京开一个饭馆嘛，快餐嘛。Restaurangen ja, krogen i centrala Peking där Wallner är delägare. En som mycket väl känner till värdet av varumärket Laowa är Chris Lee. Han är JOs affärskompanjon i Kina och i våras upptäckte han att någon försökte profitera på namnet. Some Chinese manufacturer and private person have registered his trademark as Laowa. I checked the Chinese trademark controlling office, national. And when I found this, I was greatly shocked. They have done something very, very bad behind him. Vi åker till Kunming, en högt belägen stad nära gränsen mot Vietnam i södra Kina. Gio har kommit hit tillsammans med sina affärskollegor Peter Nilsson och Chris Lee för att göra det han anses bra på i Kina. Bara vara. Bara vara med och sen göra det bästa av situationen och mycket kineser och sånt gillar att spela ping så att de får möta mig och äta med mig och umgås. Det är ungefär som en uppvisning kan man ju säga. Man får bjuda på sig själv. Sen är jag ju, som alla vet, det är mitt namn stort i Kina då. Så det är min marknad liksom. Vad händer? Okej, yeah. Okej. Nu står vi här. Uppdragsgivare den här gången är den mäktige Mr. Miao som visar sig vara en riktig pingisälskare. Mr. Miao said he checked all your file for the table tennis from 1987 to 1997. Okej, yeah. 应该说世界乒坛的这能不能办？能办能办。You are the evergreen. OK. Thank you. 这是。Enligt kinesisk affärstradition är vänskap starkare än pengar. Affärerna kan gå dåligt, men vänskapen måste bestå. Och för att göra affärer ihop så måste man bli goda vänner. En process som av tradition påskyndas av god mat och en hel del god dricka. Om någon höjer glaset så är det botten upp som gäller. Allt annat anses oartigt. Och på tal om artighet, sköldpaddan symboliserar både rikedom och hälsa och ska ätas av middagens hedersgäst. Taste is good but very very strong. Vad god. Bra, om du gör det.
Starkt. Lade han, lade va? Det där rensar min hand. Lade han. Strong battery. Slutligt, just the edge. Han är lågt, han är kiki. Det är bäjtjockande. Precis, det bara brinner överallt nu. Ja, men det ryker överallt. Det säger att om några timmar kommer ryka i öronen. Så här. Mr. Miaos planer är minsann inte små. Han ska bygga upp en stad han kallar Butterfly City utanför Kunming. Projektet är en hälsostad. 6 golfbanor ska byggas och Mr. Miao erbjuder regelbundna hälsokontroller och en sund livsstil för de kineser som har råd, vill säga. Wallner kommer få del i framtida intäkter i utbyte mot att han hjälper till i kontakterna med traktens höga män. Och kvällens möte med de lokala politikerna i grannkommunen Anning är mycket viktigt för Mr. Miao. Det här verkar ju vara ett otroligt omfattande och stort projekt. Så att det är klart att få en del i det här projektet, det betyder ju väldigt mycket. I och med att han kommer så kommer alla de betydande personerna i staden. De tycker att det är kul att komma hit och tycker de också att det är kul att vara inblandade i projektet. Och allt verkar gå som smort. Och Mr. Miao ser potentialen i Jio. 其实呢，做运动员他有很高的智商，他是打球的智商。假如我想他从打球的智商转移到商场的智商，应该是一个商业高手。哈哈哈哈哈哈！På middagen sen, efter den obligatoriska presentutdelningen, sitter alla strategiskt placerade kring bordet. Det viktigaste är att Annings borgmästare är belåten. Det är mannen i gul skjorta till vänster. Och om stadens mäktigaste man inte var övertygad om projektets förträfflighet före kvällen, så såg han åtminstone ut att vara vid kvällens sista skål. Skål! Skål! Om du själv skulle fundera över vad tror du att du har som många inte har? Ja, vet, bra server kanske så. Ja. Ganska bra bollbegåvning liksom. Here we go. Ja. Han är ju en otrolig talang. Han har ett väldigt välutvecklat bollsinne och får vi säga ännu mer välutvecklat spelsinne. Han ser väldigt tidigt vad som händer och det tjänar man mycket på i bordtennis. Så det är väl ingen som är närheten av hans spelsinne i varje fall i bordtennisvärlden. Vem har bäst bollsinne? Ja, bäst bollsinne har Gio. Han har lite mer bolltalang. Han kaxigare för det? Han kan vara lite kaxig för det. Han vill gärna visa det i alla fall. Nej, det finns nog en kärlek till bollen där bollen säger, speciellt oss tre där. Och Jörgen, jag och Äpplöt hållit på mycket och lekt. Det har inte alltid varit blodigt allvar, vi har haft jättekul också. Så just den här förmågan att
kunna under en match lära sig motståndarens lag och under en träning ta efter någonting som han tycker är intressant. Och det där var han ju överlägsen många, många andra. Wallner har inte bara tänkt mer pingis än de flesta. Han har också studerat fler spelare än alla andra. Och just där finns förklaringen till den klassiska intervjun från 1980. Jag hade ju mina idoler som spelare. Jag hade Thibaut Clampar och även sådär Gu Yahoua som en av de bästa kineserna eller som har funnits. Då. Sen när jag fick stryk då, så ville jag titta vidare på de andra matcherna. För min match gick ganska snabbt och jag fick stryk av en korean 3-0. Otroligt snabbt, så jag ville ju kolla på Clampar mot Gu Yahoua då. Och då stod ju samtidigt Oldsberg intervjua mig då, och jag stod och tittade på den matchen och så tittade jag på honom och svarade snabbt så här ibland då. För han märkte att inte jag ville stå där. Och det var därför jag var ganska snabb i svaren. Det var ja, nej, vet ej. För att fortsätta framgångarna så får du vänja dig vid det här. Varför tror du vi älskar dig? Det är väl för att jag överraskar ibland och när man minns danare och att det är väl lite med åldern också att man kan fortfarande vara kvar i den här åldern. Till Aten skulle du plötsligt inte få åka. Den där Glenn Öst, varför skulle han börja bråka? Din lyskraft kommer du aldrig att tappa. Bara du passar dig för Brolins trappa. Det är ingen risk att han håller på för länge. Alla säger man ska lägga av på topp. Vilka som säger det? Det är alla de människor som aldrig har varit på topp säger man ska lägga av på topp. De är alla vad de är. De har ingen aning om hur det känns att vara där. Gillar man sporten? Det var samma med mig också. Om man tycker det är kul fortfarande, då är det svårt att lägga av. Tycker han ska fortsätta nu? Hur ska ligan komma att spela ett tag till? Han är ju ändå bara 40. Hoppas han kan få undan lite pengar, för det här är det enda han kan liksom. Så att... Om jag säger att Gio om 5 år från nu har hund, villa, Volvo och fru, vad säger du då? Det tror jag inte, men ja, man vet aldrig. Varför inte? Han spelar nog pingis fortfarande då. Om 10 år när ni firar 50, vad är han för person då? Vad gör han då tror du? Då har han väl kanske sluta med pingisen och sen så kanske han har hittat någon tjej. Jag trivs med livet som det är och vi får väl se framöver då. Ser du dig som singel om 5 år från nu? Nej, det tror jag inte. Då tror jag det kan ändras lite, för du får ju mer tid nu för andra saker som jag inte hade. Han är nog bortskämd med lite ungkarsliv. Det står i tidningen att mamma vill ha en liten knatte, men jag har inte sett någon. Det skrämmer mig inte så. Alltså det... Morsan skulle bli glad i alla fall. Ska vi följa prisutdelningen också? Den ska du vara med på. Ja, det ska jag. Jag hade glömt bort det. Just det. Får du en medalj till? Ja, det blir kul. Man får vara nöjd för det. Hur många medaljer har du nu? Ja, det har blivit en hel del på EM. Jag har 10 guld i alla fall. Ja. Det var hemskt vad det ringer. Kan inte du svara där istället? Första Europa-mästerskap. Det är rätt svårt. Vi drar ner den mikrofonen där. Första EM-guldet var alltså 60. This is Wallner Junior. I'm only a little player. Ciao, ciao. Strax här i tvåan, nyheter från Aktuellt. Filmklubben har grävt fram det bästa ur Hitchcocks 50-tal.